Jag lämnar kontoret. Jag har gjort lite uppgifter, jobbat lite med fanpage och lite grejer. Och nu ska vi se vad som händer ute på stan och alla dessa Pokémon Hunters. Oh, this new crazy mother. Vi är på väg till parken där det är många pocket stopp. Där de kan fånga mycket pokébollar. Så nu ska vi se. Han spelar Pokémon, kolla nu. Går det bra? Härligt. Okej, jag tror jag träffade en av mina vänner som har gömt sig här i skogen och han sitter här och... Där är han. What's up? Hallå Epe, hur går det för dig? Tjena. Jävligt bra, levla som satan. Jag har börjat, jag testade spelet. Men jag kommer sälja mitt account tror jag. Nu kommer några pocket fans. Där kommer pocket. Jag får vara med i vloggen mannen. Du får vara med i vloggen. Det är för mycket folk i stan. Men det händer ingenting alltså. Nej, det är kaos. Ni får inga bollar eller? Jag får ingenting. Gå ner till torget, se hur mycket folk det är. Dra upp din drönare där. Okej, jag ska till torget för de säger att det är mycket grejer där. Peace out grabbar. Peace out. Det är utomhusbio. Den här dagen kommer bli fet. Den här vloggen kommer bli övertung. Så där, jag tror det där blev en perfekt rörarshot, eller vad tyckte ni? Jag fick support av lite turister, de bjöd på chips och höll med sällskap och vaktade min kamera som vanligt. Vi ska gå och hälsa på Jimbo, Maha, de är här från Australien, hälsa på. Maha är från Sverige, men hon gifte sig med Jimbo från Australien. Det ska bli jävligt trevligt. Jag sitter på en pub här framme. Hej! Hejsan. Hur are you? This... Det var han vi snackade om, Jimbo. What's up man? Thanks. Long time no see bro. How are you? Good man. Good. How are you? I'm good man. Om 10 minuter kvart, då börjar filmen. Vill du vara med i vloggen eller? Nej. Vloggen Sebbe. Ska be han här dra upp sin jävla motor lite. Den är fet! En Toyota Supra. Stans. Filmen har börjat. Vi måste ta en titt på det, hur det ser ut. Bio Falkenberg utomhus. Kan du sluta äta mat hela tiden? Nu börjar filmen. Där är den. Folket. Stopp. Sebbe, du kommer med vloggen. Nej. Hej. Vad fan snackar du om? Gör mig bakom buskar, va? Det är inte dumt. Okej, de har slängt ut någonting här. Jag kan visa vad som händer. Det här hände på mig. Så därför att jag spelar spelet. Spelar ni Pokémon? Hej Bove. Vem är högst levlad? Alltså, level? 11. Ja, det är bra. Som mig.
Hoppa in lite då. Vad ska jag? De var inte så goda. Jag rekommenderar inte dessa från hemma kväll. Jag trodde de skulle smaka mer färg och sånt. Struggling all day. Kolla här, Bruce. Kolla. Alla strugglar. We're going nuts like zombies. Okej. Okay. Yellow team. Vi är på vårt gym. Den ligger på Falkhallen. Här har vi grabbarna. Ja, vi har det. Vi kollade precis. Jag tog ett gym själv in där. Tänkte jag skulle upp med drönaren. Där har vi the moment. Jag säger hej då för idag, Gustav Bratt. Ingenting för mig. Jag har inte tid med det. Najan! Jag måste tyvärr hem och redigera. Klarat av att hålla jobbet i schack. Om jag skulle börja festa och vara där för dagen efter. Och en dag efter så blir jag för trött för att kunna redigera. Så det är därför jag åker hem. Jag hoppas ni gillar min vlogg och jag hoppas verkligen att ni vill supporta och följa mig. För grejen är, jag kommer aldrig sluta göra de här videorna. Så ni kommer få se mig överallt och jag kommer länka er och jag kommer finnas här. Vänta, vad fan händer här nere? Det här är Najan TV. Pokémon! Servern ligger nere!